Tack, så åker på storsafari. Bilen är packad. Och här blåser du storm, som man kan se. Men det ska öka, så vi hoppas på det. Nu ska jag köra och köpa poly och cola och sen ska jag rulla till Janne. Tjena moss! Ja, jag är här nu i Håbojung. Här är storm. Blåser inte ett... någonting typ. Nej. Här kommer Janne. Här är storm. Stormar Janne. Alltså det blåste lite där om precis. Så jag faktiskt. Så jag är redo. Fast jag vet att den är mojna nog igen. Det här känns lite långt bort. Klockan tre blåser det. Är det så? Japp. Yep. Jag har way out käk i ugnen. Fan vad gott. Vi ska bara värma oss och sen så sticker vi. Då kör vi ner på köttet. Käkar lite. Riggar. Ska vi se? Va? Här är storm, Janne. What's up, Billy? Ja, what's up, Kim? Ja, det börjar komma lite nu. Alltså, jag vita gäst där ute. Kostar verkligen den här skinkan 900 spänn? Det gör den, kilot, men den är god. Janne, vad kostar skinkan för kilot? 900 spänn. När jag kom hem så råkar jag lägga den på... Vet jag, jag kan inte visa den. Så då råkar jag lägga den på diskbänken. Så kommer, vad fan har du köpt skinka för 900 kronor kilot? Det är ju dyrare än Oxby. Ja. Ja, men jag filmar här för nu ser vi att vinden kommer här. Spegelblankt i Lommabukten. Janne, han har bara picknick här. Den la jag på... ligger på... Jag la den på brädfodralet. Va? Ska du mecka nu bräda nu eller? Okej! Okay. Nu ska vi köra lite action här. Way out! Vi ser så. Mycket spännande. She drew. I am a concrete in the blue.
place, why wouldn't I go? Cause I wanna fly. Costa va a quedar la cuenta de ahí unos perros.